also got bitten by a radioactive spider that gave me superpowers. I learned how to be a Spider-Man from the OG. But I learned how to be a hero from my dad. He was killed by Martin Lee. Det har hänt en del sedan 2018. Och om du är som jag och har glömt bort mycket från förra Spider-Man-spelet så finns en film som är superbra att titta på för att hänga med och uppdatera dig på händelserna fram tills nu. Sometimes we can't save the people we love. No matter how hard we try. A hero is someone who doesn't give up though. And I don't plan to. Eftersom Spider-Man 2s story är en sån central del av spelet så vill jag inte och får inte avslöja för mycket. Men kortfattat händer det mycket i både Peter Parker och Miles Morales liv. Inte bara det som innefattar deras ansvar som superhjältar utan även privat. Miles känner inte att han har tillräckligt med tid för sin mamma och hans kärleksrelation är rätt knepig. Peter å andra sidan försöker få ett jobb men blir snabbt av med det. Det är tydligen inte lätt att balansera livet, även om man är en superhjälte. Spider-Man 2 är ett sånt spel som håller fast den vid kontrollen och är spännande från början till slut. Det händer saker hela tiden och under de lugnare partierna kan man utforska och göra sidouppdrag. Helhetsupplevelsen känns som en bra actionfilm med närvarokänsla som många andra spel saknar. Att byta mellan de två spindelmännen är sömlöst och riktigt bra gjort. Vissa uppdrag kan bara Peter göra medan andra är endast för Miles. Och ibland, beroende på vart du befinner dig och slåss, kan även den andra dyka upp och slåss tillsammans med dig. För att efter en lyckad fight ge en high five eller en kram. Små detaljer som verkligen gör spelet mycket mer levande. Jag tyckte inte att första Spider-Man-spelet var så bra som många sa. Och även om det mesta är en smaksak så har verkligen Insomniac Games förbättrat allt jag tyckte var mindre bra. Att svinga sig runt är numera mer flytande. Det är svårt att förklara men det känns mer som att man svingar sig runt istället för att man simmar. Både Peter och Miles har numera en wingsuit som låter dem sväva runt i spelvärlden. Detta är en extremt välkommen nyhet som jag verkligen älskar. Du kan även skräddarsy svårighetsgraden. Inte bara själva uppdragen, utan även strider, pussel med mera. Har du stöd för 120 Hz på din skärm eller TV så har spelet även stöd för det. Vilket är något jag starkt rekommenderar för bästa möjliga upplevelse. Det finns även en hel garderob med dräkter att låsa upp, där någon har speciella effekter som går att sätta på eller att stänga av i menyn. Alla dessa är kosmetiska, men det är kul att det finns så pass många att låsa upp genom att bara spela spelet. Även om vissa är svårare att låsa upp än andra. Inget superhjältespel skulle vara komplett utan superhjältekrafter, och Spider-Man är inget undantag. I del 2 låser det upp färdigheter för Peter och Miles separat, men har även ett gemensamt färdighetsträd som ni bägge drar nytta av. Sist men inte minst låser vi även upp möjligheten att förbättra alla de olika dräkterna. Det kan vara allt ifrån mer hälsa, mer styrka till ökad fokus eller hur du tar dig fram i spelet. Under spelets gång kommer det dyka upp både den ena och andra quicktime-tryckningen. Men precis som i förra delen är det jämnt uppdelat och det känns inte jobbigt eller förlegat. Stridssystemet påminner fortfarande om det i Batman Arkham-spelen, vilket innebär att du inte bara kan trycka på knappar, utan måste tajma, blocka och akta dig för attacker och utföra kombinationer av motattacker. Något man antingen tycker om eller inte alls. Jag gillar det dock och det känns kul. Känslan av att känna sig som en superhjälte är närvarande och då har man ju faktiskt lyckats. Ljudbilden i spelet är verkligen superbra. Musiken är både anonym när den behöver vara det, men pampig när det händer mycket. What's wrong?
I got fired. Även alla röstskådisars insatser som porträtterar alla de olika karaktärerna är på topp. Dock när det kommer till karaktärernas ansikten i till exempel dialoger är några bättre gjorda än andra. Men inga är direkt dåliga trots att kvaliteten kan variera en smula. Även alla de olika NPC:er som går runt på stadens gator har ansikten du garanterat kommer se mer än en gång under spelets resa. Men precis som ett racingspel där åskådarnas grafiska utseende spelar mindre roll så spelar du nog Spider-Man 2 på fel sätt om du går runt på gatorna och bara tittar på NPC:er. Då poängen är att du kan och ska svinga dig runt eller sväva fram med wingsuiten. Spelet är grafiskt imponerande i sin helhet med miljöer som ska föreställa sina motparter i verklighetens New York. Under de 60 timmar jag spelat har jag stött på en enda bugg, vilket gjorde att jag fastnade på insidan av ett hus och inte kunde komma ut. Insomniac Games har polerat det som var bra till något som är mycket bättre, snyggare, roligare och framförallt tillfredsställande. Hi Miles. I appreciate your dedication to interviewing, but I could tell you were clearly busy with something important. Spider-Man 2 är ett mycket bra spel som jag kan rekommendera. Och är du en Spider-Man-fantast är det ett måste i din spelsamling. Och även om det inte lämnar mig lika påverkad av en känslostark story som till exempel The Last of Us gjort, är det ett bra spel på sitt eget sätt och det finns inget som liknar det där ute. Och under alla timmar du kommer spendera som superhjälte är det ett av de bättre spel jag spelat under 2023.